Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om medborgarrättsrörelsen i USA och Kubakrisen. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare och i den här föreläsningen så kommer jag att gå igenom personer som Rosa Parks, Martin Luther King och Malcolm X. Men jag kommer också prata en hel del om Fidel Castro och hur själva Kubakrisen startar och vad den handlar om. Och jag kommer sen som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss börja med medborgarrättsrörelsen i USA. Det var en kamp kan man säga för lika rättigheter mellan mörkhyade och vita. Där de mörkhyade inte hade helt enkelt samma rättigheter som de vita hade i USA. Vilket då många såg som orättvist. Både vita och mörkhyade. Och därför så börjar olika typer av protester i USA som sedan hela tiden växer i storlek och som sen också till och med får politiker att helt enkelt skriva om olika lagar och regler så att det blir mer rättvist. Och det här pågick i USA mellan då åren 1955 till 1968. Och kommer berätta varför just det är år 1955 det startar och 1968 som det slutar. Men redan innan USA, alltså innan då 1955, så var det helt enkelt många saker som inte var rättvisa mellan vita och mörkhyade. Det fanns också rörelser som KKK som under början av 1900-talet hade flera miljoner anhängare. Vissa ville att de mörkhyade skulle vara slavar igen, att man skulle ha det som man alltid hade haft det. Men det var också väldigt många människor som ville se en förändring. Som tog avstånd ifrån rasismen och som ville att det skulle vara mer jämlika och rättvisa lagar för alla i USA. Och därför så började som sagt olika typer av protester ske under 50-talet i USA. En av de här protesterna, det var den så kallade bussprotesten i Montgomery år 1955. Och det är också därför som man har 1955 som startpunkt helt enkelt för den här medborgarrättsrörelsen. Och då var det en tjej som hette Rosa Parks som helt enkelt vägrade att flytta på sig för en vit man. Vilket hon då skulle helt enkelt göra när det gäller just att åka i buss då. Så det fanns vissa platser som var reserverade för vita människor, oftast längst fram i bussen, medan längst bak i bussen så var det platser som var reserverade för mörkhyade. Och då fick inte mörkhyade sätta sig på vita platser och tvärtom. Och det här gjorde helt enkelt Rosa Parks förbannad. Så hon valde då att sätta sig där en vit man eller vit kvinna skulle ha suttit. Och när det kom då någon person som ville få bort henne så vägrade hon helt enkelt att flytta på sig. Och det här brukar man se då som startskottet för den amerikanska medborgarrättsrörelsen. Att Rosa Parks helt enkelt vägrade att flytta på sig. Och allt eftersom tiden gick så valde väldigt många människor att gå med i de här bussprotesterna som hon startade. Så det var allt fler människor som vägrade helt enkelt att flytta på sig som satte sig på platser reserverade för vita. Och eftersom den stora majoriteten av de som åkte buss i Montgomery var mörkhyade så lyckades faktiskt också den här bojkotten eller den här protesten. Till slut så valde man att skrota den här diskriminerande lagen om att det skulle vara särskilda platser för vita och särskilda platser för mörkhyade. Man tog helt enkelt bara bort den. Och det här fick många människor att se att ja, men vi kan ju förändra samhället bara vi protesterar och liksom helt enkelt inte följer de här rasistiska lagarna som finns. Och en av de som deltog i de här bussprotesterna som såg möjligheterna, det var en kille som heter Martin Luther King. Och han var också en väldigt skicklig politiker och talare. Så det är allt fler människor som lyssnar på Martin Luther King och det han har att säga. Och i Washington så håller han ett tal för mer än 250 000 personer. Det här talet brukar man kalla för I have a dream. Därför att han använde den frasen under det här talet. Och den frasen har sen blivit väldigt känd. Och han pratar då om en dröm om ett samhälle där alla människor är jämlika. Och där det inte längre finns sådana diskriminerande lagar och regler för vita och mörkhyade. Och det här skedde då den 28 augusti 1963.
Och som sagt, det var väldigt många människor som lyssnade på det här talet, som tog det till sig, och det gör också att politiker sen faktiskt börjar förändra samhället. Så redan ett år senare, alltså 1964, så får man igenom en lag som heter Civil Rights Act, som helt enkelt förbjuder diskriminering i arbetslivet och på olika typer av offentliga inrättningar. Det kunde vara det att man bara tillät vissa, alltså vita eller mörkhyade, att jobba på vissa ställen. Det kunde också vara så att på exempelvis toaletter så hade man särskilda toaletter för vita och för mörkhyade. Man kunde ha särskilda liksom vattenkranar som bara vita fick använda och som bara mörkhyade fick använda. Man hade helt enkelt segregerat samhället. Där särskilda platser, där fick bara vita vistas på och särskilda platser, där fick bara mörkhyade vistas på. Det är också vissa skolor som bara tillät vita och vissa skolor som var blandskolor som sagt. Men det var ett väldigt delat samhälle helt enkelt. Men 1964, då tar man bort en stor del utav det här. Och ett år senare, 1965, så får man också igenom en ny röstlag. Den tidigare röstlagen tyckte många var diskriminerande. Därför att man var tvungen att vara väldigt läskunnig och kunna skriva väldigt fint för att få rösta. Och eftersom de mörkhyade var mycket sämre utbildade än de vita, så var det också mycket fler mörkhyade som inte fick rösta. Men 1965 så då gör man om den här lagen helt enkelt. Man tar bort det här kravet på att man måste kunna läsa och skriva på ett visst sätt. Så att nu alla som bara kan liksom kryssa i och skriva sitt eget namn, de fick rösta. Så det här brukar man också se som en viktig förändring i den här medborgarrättsrörelsen som gjorde samhället i USA mer inkluderande och mindre segregerade. Men vissa personer ville gå ännu längre. De tyckte inte att det var nog att man fick bort de här olika toaletterna för mörka och vita eller de här platserna i bussen för mörka och vita. De ville ha ett samhälle som var liksom helt jämställt. En av de här var Malcolm X. Och han fick också väldigt många människor som lyssnade, precis som Martin Luther King. Men det som hände med Malcolm X var att han var liksom inte heller nöjd med det här jämlika samhället, utan han gick till och med över från att i början förespråka ett jämlikt och jämställt samhälle till att sen säga att mörkhyade var bättre än vita. De var smartare, starkare. Och på så sätt så kan man jämföra honom med KKK-rörelsen. För de resonerar ju likadant, att vita är bättre och starkare och så vidare, att det är de som ska styra. Han tyckte tvärtom, det vill säga att mörkhyade var bättre och starkare och smartare än vita. Och han ville därför se ett samhälle som var styrt av mörkhyade. Och det här leder också till att han blir skjuten till döds faktiskt samma år. Så Malcolm X är en sån här väldigt kontroversiell person, det är för att ifrån början så var det många som lyssnade på honom, tyckte han var vettig. Men allt eftersom tiden går så blir han mer radikal i sitt sätt att tänka och i sitt sätt att tala. Men både Malcolm X och Martin Luther King blev mördade. Efter Malcolm X så skapas också en rörelse som heter The Black Panther Movement, eller Black Panther-rörelsen. Och de var både kan man säga en demokratisk organisation som sysslade med protester, men de var också en militär organisation. Därför att de använde sig av våld och vapen. Och därför kan även den här rörelsen, precis som Malcolm X, vara väldigt kontroversiell. Därför att man kan se den både som ja, bra men också som dålig. Och som sagt, även Martin Luther King, precis som Malcolm X, blev dödad. Dock blev Martin Luther King skjuten år 1968, så han levde några år längre. Och därför brukar man se det som slutet på den amerikanska medborgarrättsrörelsen. Det vill säga döden av Martin Luther King. Men man hade då fått igenom väldigt många olika lagar och regler som helt enkelt gjorde USA mindre diskriminerande mot mörkhyade. Jag tänkte nu att vi skulle fortsätta med Koreakriget. Men är det så att du fortfarande har någon fundering kring medborgarrättsrörelsen i USA, lämna jättegärna en kommentar. På Kuba i alla fall, så var det så att man hade tidigare haft en diktator som hette Batista. Han hade styrt Kuba både med våld, men
Men också genom att helt enkelt förskingra en massa pengar. Det vill säga att han har tagit mycket pengar åt sig själv. Och han tog till och med så mycket som att han tog nästan i princip hela statskassan. Och valde sen att sticka ut ur landet. För han insåg att det var liksom för många människor som var emot honom och han fruktade för sitt eget liv. Så han roffade åt sig så mycket pengar han kunde och stack därifrån. Det här gjorde att en annan person som har blivit sen väldigt känd i världen, på höger sida, Fidel Castro, han lyckades ta makten i Kuba tillsammans med killen på vänster, vilket är Che Guevara. Och de tog över Kuba år 1959 efter att Batista hade stuckit med statskassan. Och det här gjorde de framförallt då med olika, vad ska man säga, soldaters hjälp. Så man ser det här ofta som en militär revolution. Men problemet var ju bara det att när de hade tagit över Kuba så hade ju de inga pengar längre eftersom Batista hade stuckit med pengarna. Så Castro inser att det han måste göra nu för att kunna betala framförallt soldaterna, för att annars gör ju de uppror och tar bort honom, men också för att betala liksom poliser, lärare och så vidare, att han måste ta bankernas pengar. Så Fidel Castro väljer att ta framförallt amerikanska bankers pengar på Kuba, vilket gör då väldigt många amerikaner förbannade. Och dessutom så gör han jättemånga utländska företag statliga, för han säger att det är framförallt amerikanska företag som har rånat landet, som har rånat befolkningen. Jag tänker förändra det här, så jag kommer göra de här företagen statliga. Och det här gör ju också väldigt många amerikaner förbannade. Inte bara för att han tog alla pengarna ur bankerna, men också för att han gjorde många utländska företag statliga. Det här gör att i USA så bestämmer sig John F. Kennedy, som nu är USAs president, för att försöka få bort Castro. För man ser han som ett hot. Och det är som sagt väldigt många människor i USA som är förbannade för att Castro har tagit deras pengar och deras företag. Så därför så startar man en militäroperation där man landsätter, kan man säga, 2000 soldater i ett ställe som heter Bay of Pigs, som ni kan se på kartan här. Men grejen är den att den här operationen misslyckas. Därför att Sovjet har snappat upp information om den här planen. Att man ska försöka störta Fidel Castro. Och de ser ju Castro som en värdefull person. Därför att om de kan få över Kuba på sin sida, den kommunistiska sidan, då har de ytterligare en allierad. Så det de gör är att de ringer ju bara Fidel Castro och säger: du vet om att det är massa amerikanska stater som försöker döda dig, va? Och sen berättar de att de här amerikanska soldaterna kommer landstiga i det här Bay of Pigs, eller Grisbukten som det heter på svenska. Och det Castro gör då är att han skickar ju bara dit den kubanska militären, och så fort de här soldaterna landstiger, då är det kört. Tanken var annars att de här amerikanska soldaterna och gamla ex-militärerna från Kuba skulle ta sig från Bay of Pigs, alltså Grisbukten, till Havanna och där ta Castro. Men nu lyckas ju inte den här operationen. Istället så ger det möjligheten nu för Sovjet att närma sig Kuba och bli kompis och allierad med Kuba. Och Castro, han vill ju också ha hjälp. Han vet ju att USA kanske försöker det här igen. Men då säger Sovjet att vi har en plan. Om vi får sätta lite kärnvapen på Kuba, då kommer USA aldrig våga hota dig igen. Så Castro går liksom med på det här. Okej, ni får sätta lite missiler här på Kuba. Det kanske inte är så dumt. Och Sovjet ville så gärna göra det här därför att USA några år tidigare hade börjat placera ut kärnvapen i Turkiet. Så de vill nu göra samma sak fast med Kuba och hota USA på samma sätt som USA redan hotar Sovjetunionen. Och därför så bygger man först upp ett antal missilramper på Kuba. Och det här gör man då år 1962, bara 15 mil från Florida. Men grejen är den att många amerikanska plan, spionplan, snappar upp det här och tar fotografier på det här. Och så fort de här fotografierna kommer liksom till presidenten i USA, då kräver ju de såklart att de här robotramperna och missilramperna ska tas bort. Men det gör ju inte då Kuba och Ryssland. Istället så börjar de planera för att skeppa dit kärnvapen från Sovjet. Men för att förhindra då att de här kärnvapnen ska komma till Kuba och nå Kuba, så väljer USA att göra en så kallad blockad av Kuba, där de sätter ut massor med krigsfartyg runt själva ön.
och säger dessutom till Sovjet att om ni kör hit kärnvapen, då kommer vi skjuta massa kärnvapen på er. Och då kommer ni att dö. Det som händer dock, vilket kanske USA inte riktigt har tänkt på, det är att om de gör det här och skjuter x antal kärnvapen mot Sovjet, då kommer ju Sovjet göra samma sak. Och sen så har världen gått under i en så kallad nukleär vinter. Det är för att det som händer är att själva explosionerna kommer inte ta död på alla människor på jorden. Men om man skjuter iväg, vi säger några tusen kärnvapen, eller till och med räcker med några hundra kärnvapen, då kommer askan från de kärnvapnena att vara så mycket och skapa ett sånt stort moln så att det kommer täcka hela jorden. Och det kommer då täcka solens strålar från att komma in, vilket kommer resultera i att först så kommer alla växter att dö och sen kommer alla djur dö, för de har dock ingenting att käka. Och när alla växter och alla djur har dött, då kommer även typ alla människor att dö. Och det är därför som forskare är så rädd för det som man kallar för nukleär vinter. Inte för själva liksom att det blir massa strålning så att vi dör i cancer eller att vi sprängs bort av explosionerna, utan för att molnen helt enkelt kan täcka för atmosfären och solen. Och att det är det som kan resultera i att alla människor dör. Så vissa forskare säger att det räcker med typ 300 kärnvapen eller 400 kärnvapen för att hela världen ska gå under. Och både USA och Sovjet sitter nu på flera tusen kärnvapen var. Det är därför som Kubakrisen är så intressant att forska i eller studera. Därför att det var så nära nu att världen gick under. Och man pratar om det här i tv hela tiden, för att det här är typ direkt sänt. Man har också en klocka som man kallar för domedagsklockan. Där man ska liksom försöka visa nära, alltså visa alla hur nära helt enkelt världen är från undergång. Och när nu USA planerar att skjuta sådana här kärnvapen på Ryssland, om de kör dit massa kärnvapen, då flyttar man den här klockan så att den är 5 minuter i 12. Och ryssarna, de tänker nu, okej, vågar vi göra det här? Vågar vi köra dit massa kärnvapen nu när USA hotat med nukleär vinter och kärnvapenkrig? Ja, vi börjar ändå åka med båtarna. Så ryssarna kör nu båtarna mot Kuba, fullastade med missiler och kärnvapen. Och en sak nu som många inte vet om, förutom då att hela tiden så samtalade John F. Kennedy och Sovjet med varandra. De försökte liksom säga att ja, men om ni tar bort era liksom, USA tar bort sina kärnvapen i Turkiet, då kanske vi inte skjuter iväg eller skickar våra kärnvapen till Kuba. Kan vi liksom göra en deal? Men det var också så att en kille som heter Vasilij Aleksandrovich Archipov, han var en rysk officer och han hade till och med under den här Kubakrisen fått order om att skjuta ett amerikanskt fartyg. Därför att det här amerikanska fartyget då hade börjat skjutit ner massa missiler mot ubåtar. Och ubåtens general, han ville då skjuta iväg ett kärnvapen. Men det krävdes att alla andra officerare i den här, ubåten då ville det också. Och gick med på det. Och den här Vasilij, han vägrar. Han säger att nej, jag tänker inte skjuta iväg ett kärnvapen på amerikanerna. För då kommer amerikanerna skjuta iväg x antal kärnvapen mot Sovjetunionen. Och då kommer hela världen att gå under. Så han vägrar. Och han räddar därmed världen. Så här, på grund av att han ordervägrade och fick sen också straff för det, så räddade han helt enkelt världen. Men det var också så att hela tiden så hade USA och John F. Kennedy då väldigt täta samtal med Sovjetunionen och deras ledare Nikita Khrushchev. Och de kom överens om att USA skulle dra bort deras kärnvapen från Turkiet. Och då skulle Sovjet inte sätta en massa missiler på Kuba. Så de hade, kan man säga, en deal. Men världen visste inte om den här dealen. Det enda världen såg, det var helt enkelt hur de här sovjetiska, ryska båtarna kom närmare och närmare Kuba. Och världen var allt närmare världens undergång. Men det var inte så farligt som man egentligen hade trott. Förutom då den här händelsen med Vasilij och ubåten. Så egentligen så hade världen kunnat gått under Kubakrisen. Det var bara liksom att han vägrade som räddade oss. Men för världen såg det ut som att USA hade vunnit fighten. Det såg ut som att ryssarna hade kört iväg en massa båtar mot Kuba med planer att sätta massor med missiler där. Men de backade bara för att de var fegisar eller för att de kom på bättre tankar. Men USA var liksom de moraliska vinnarna, kan man säga, ur Kubakrisen. Bara ett år senare, det vill säga år 1963, så skulle dock John F. Kennedy bli skjuten.
Och det finns massvis med olika teorier om varför och hur det här egentligen gick till. Den officiella teorin är att Lee Harvey Oswald, som var en amerikansk marxist, gjorde det här. Det var han man grep och det var han man förhörde mest och det var han man liksom gick ut med och sa att det är han som har gjort det. Men det är många människor som inte accepterat det här. Och allt eftersom tiden har gått så har det kommit på allt fler olika teorier om vem som eventuellt hade kunnat gjort det här istället. Och det kommer från massor med bevis också som talar för att det kan faktiskt vara någon annan än just den här Lee Harvey Oswald. Vissa säger att det är vicepresidenten Lyndon B. Johnson som låg bakom, därför att han själv ville ha makten och kontrollen. Andra säger att det var KGB, alltså ryska spionorganisationen, som låg bakom det här. Och vissa säger att det var CIA som låg bakom det här. Därför att John F. Kennedy hade många fiender. Inte bara liksom Sovjet, utan också CIA. För faktiskt innan han blev skjuten så gick han ut och sa att CIA är en ondskefull organisation. Vi måste göra om den i grunden. Och det här kanske inte CIA gillade. Så personligen anser jag att den här CIA-teorin faktiskt är ganska trovärdig. Med tanke på vad John F. Kennedy hade gjort innan. Men ni ska veta att de flesta amerikanerna inte köper den här officiella teorin om att det var Lee Harvey Oswald som hade gjort det. De flesta amerikaner tror faktiskt att någonting annat skedde och ägde rum. Vilken av teorierna som stämmer vet vi inte. Men jag personligen tycker det är väldigt fascinerande och intressant. Och det finns många intressanta dokumentärer kring just det här John F. Kennedy-mordet. Om du vill nu fortsätta sitta ner och diskutera just kalla kriget och framförallt nu Kubakrisen och medborgarrättsrörelsen, så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad tycker du om Fidel Castros sätt att styra Kuba? Var det rätt eller var det fel? Var det bra eller var det dåligt? Och vad tycker du om USA och Sovjets agerande under den här Kubakrisen? Borde de kanske ha varit mer öppna eller tyckte du att de skötte det på ett bra sätt? Och vad visste du om en sån här så kallad nukleär vinter tidigare? Och vilken eller vem tror du låg bakom mordet på John F. Kennedy? Har du någon teori? Och varför tänker du så? De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat SO-rummet, Kubakrisen. Jag har också tittat lite grann på Wikipedia när det gäller just den här Vasili. Jag har också kollat lite grann när det gäller andra saker, medborgarrättsrörelsen Rosa Parks. Jag har också använt böcker som History of World Societies av John P. McKay, World History in New Perspective av Clyde Ponting, Perspektiv på historien av Lars Hans och Örjan Nyström, samt SO-seriens bok Historia av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Turay. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting så kan du alltid lämna en kommentar, du kan alltid skicka ett mail till mig, så lovar jag att kika på det så fort jag bara kan. Jag hoppas att du har lärt dig lite mer nu i alla fall om medborgarrättsrörelsen i USA och också Kubakrisen. Ha det gott så länge hörni. Hej!